Hey yo, man, you submit, man. Knekke brorsan. När du hör en bra låt och din partner är kåt i det. När du har sommarlov och du håller hov i det. Och när fredagen är slut och du ska gå ut i det. När du har sjukt bra koll och hälsan i behåll, då är det. Jag vaknar upp. Solen skiner igen, dags för mig att gitta från lägenheten. Men först, alltid en dusch, inte lukta usch, då högt i kurs för det. Glassigt. Senare men ändå samma dag lyckades jag äntligen få tag på numret till den där tjejen du vet. Jag ringde direkt, jag är inte diskret. Jag sa, ska vi hitta på någonting tillsammans? Kanske göra ingenting, kanske bara hänga du och jag. Jag tar med mig rosor och naskoklad. Hon föll direkt för mitt initiativ och ville bli en del av mitt privatliv. Nu bor vi ihop och vi har det bra, men det var bara en av många dagar då det. När du hör en bra låt och din partner är kåt i det. När du har sommarlov och du håller hov i det. Och när fredagen är slut och du ska gå ut i det. När du har sjukt bra koll och hälsan i behåll, då är det. En vecka senare hände det här. Det låter som ljug men är sant, jag svär. Jag grävde i fickan och kände något. Det visade sig vara en gammal trisslott. Jag skrapade och till min stora förvåning hade jag plötsligt råd med ny våning. Bubbelpool och en resa runt jorden. Det går bra nu, ta mig på orden. Med pengarna kom en massa frihetsvänner. Jag kunde ge allt men inte givit henne. Och även om pengar inte är allt kändes det jävligt ballt och det var glassigt. Nu simmar jag runt i mitt pengahav och har inga planer på att lägga av. Varför skulle jag göra det? Jag mår som en gud, min plånbok är fet och det. Glassigt. När du hör en bra låt och din partner är kåt i det. Glassigt. När du har sommarlov och du håller hov i det. Glassigt. Och när fredagen är slut och du ska gå ut i det. Glassigt. När du har sjukt bra koll och hälsan i behåll, då är det. Glassigt. En dag när jag låg hemma och mös, jag var ledig eller typ arbetslös. Ringde någon på min telefon, det var ett hemligt nummer men jag svarade ändå. Jag ångrar inte att jag gjorde så, för det hände något som är förunnat få. Den som ringde undrar om jag var bra på att skriva saker så jag svarar ja. Självklart är det ju på det viset, siktet är inställt på Pulitzerpriset. Han sa, då blir du nog glad ikväll, för du ska få pris ifrån Alfred Nobel och det. Glassigt. Så nu är jag där uppe bland genierna och reviderar de gamla teorierna. Det kunde man inte ha trott förut. Det här är Mange Schmidt som signar ut. Slut. När du hör en bra låt och din partner är kåt i det. Glassigt. När du har sommarlov och du håller hov i det. Glassigt. Och när fredagen är slut och du ska gå ut i det. Glassigt. När du har sjukt bra koll och hälsan i behåll, då är det. Glassigt.